Hallå och välkomna till ett avsnitt på kanalen. Och idag är det alltså en jämförelse mellan iPhone 8 som kommer komma ut den 22 september. Den har alltså inte kommit ut ännu när vi inspelas in. Och Samsung Galaxy S8 som finns ute nu och är också min egna mobil som jag har. Men jag vet att det är många som gillar den här kampen mellan Apple och Samsung. Det är väldigt många som står på var sida och fightas. Och jag tycker om båda. Så väldigt liksom neutrala åsikter från mig på den här sidan. Jag kommer jämföra specs, jag kommer jämföra batteritid, kamera, säkerhet och så vidare. Men vi kan ju börja med designen på en gång och se att båda har glas på både fram- och baksida. Vilket möjliggör att de båda kan laddas trådlöst. Alltså man lägger dem på platta och så börjar de laddas där. iPhone 8 är också mindre som ni ser. Det är inte skalenligt här på bilden, men i alla fall skärmen är mindre också. Galaxy S8 är större. iPhone 8 har en fysisk hemknapp, det saknar Galaxy S8 som har inbyggd i skärmen. Men vi börjar väl med att hoppa in direkt och kolla vad som bjässarna bjuder på. Det första vi börjar med är skärmen då. iPhone 8, 4,7-tums LCD-skärm. Galaxy S8, 5,8-tums AMOLED-skärm. Det som skiljer LCD mot AMOLED kan man säga att AMOLED får man bättre svärta på. Alltså man kan sträcka ner individuella pixlar på skärmen, vilket gör att det svarta blir helt svart. Medan det på LCD-skärmen på iPhone kan se lite mer gråaktig ton i och med att den lyses upp mer och får då en mer ljus ton än riktigt svarta. Upplösningen skiljer på mobilerna också. Den är lägre på iPhone 8. 1334x750. Och Samsung då 2960x1440. En Core HD Plus-skärm. Pixeldensiteten, alltså hur tätt varje pixlarna sitter. Det är ju högre liksom värde på PPI:n, desto tätare sitter de. iPhone 8 har 326, Samsung 568. Så väsentlig skillnad här. Samsung-skärmen har en tydligare bild, mer skarp ton och helt mer fröjd att kolla på helt enkelt, i och med att det är en OLED samt att pixeldensiteten är högre. Säkerheten då, hur man kan logga in och anpassa lösenord. iPhone 8 då, funktionen Touch ID, alltså fingeravtrycksläsare, fungerar väldigt bra, väldigt snabb. Och aldrig haft någon större problem med den här användaren. Galaxy S8 har också fingeravtrycksläsare. Den sitter på baksidan bredvid kameran på en sensor där. Och den har även iris scanning, alltså att den skannar ögonen. Så att man får regga sina ögon i mobilen. Sen kan man alltså använda rikta mobilen med sensorerna där uppe på kanten. Mot sina ögon så fungerar det som ett lösenord. Det finns även en ansiktsigenkänning på S8. Inte supersäker, men i alla fall den möjligheten finns. Och vi dyker väl vidare till nästa bild. Och då går vi till kameran, alltså kameran på baksidan. Båda har 12 megapixels kamera. Galaxy S8 har något så kallat dual pixel, att den kan fånga in mer ljus i princip. Bländaren på Apples, alltså iPhonen, är 1,8. Bländaren på Samsung 1,7. Båda har optisk bildstabilisering, alltså att den liksom rent optiskt då förhindrar skakningar när man spelar in och tar kort. iPhone 8 vinner här med videoinspelningen i och med att den kan spela in i 4K 60 fps, alltså bilder per sekund, medan Galaxy S8 kan spela in 4K 30 fps. Så det finns lite mera större funktion där i iPhonen, men båda tar väldigt bra bilder, kommer säkert göra. I och med att iPhone 8 inte har kommit ut så är det svårt att uttala sig, men av det man såg på presentationen och så vidare så kommer de nog förmodligen ligga väldigt fas i fas med varandra. Vi har kommit så långt i utvecklingen nu med kameran att så stora skillnader liksom mellan varje modell är ganska svårt att göra, utan det blir det här finliret som kommer ut. Men jag ska se om jag kan få lite jämförelsevideos sen i framtiden när den kommer komma ut. Och om vi kollar på kameran på framsidan då, som man kan ta selfies med och så vidare, så har iPhone 8 en 7 megapixel kamera där, medan S8 har en 8 megapixel kamera. Och nästa bild går vi in på lite mer specs med processor, RAM, lagring och någon kan få in något minneskort. CPUn på iPhonen 2,4 GHz, Hexa-core. Och Samsung då 2,3 GHz, Octa-core. Ramen på iPhone 8 2 GB, medan på Samsung då 4 GB. Båda två mobilerna är i princip likvärdiga. Det är väldigt sällan man maxar ut sin telefon för tiden rent med att använda den till något krävande program. Väldigt, väldigt sällan. Jag har aldrig kommit upp i min fullständiga maximala kapacitet på S8. Det är mer liksom ett tester när man testar den, som man liksom helt pressar den till dess fulla. iPhone 8, även om den är liksom lägre specs där, så är den väldigt bra optimerad. Det är alltid Apples mobiler varit, att de är väldigt bra optimerade, även fast de har kanske låg
inte lika bra hårdvara så fungerar de i alla fall och flyter på väldigt bra. Så liköriga här skulle jag vilja säga. Ingen väsentlig skillnad som man liksom märker av rent i vanligt användande. Lagring då, vad man kan köpa för olika lagringsmöjligheter. iPhonen kan man köpa två. Och om man köper den högsta så kostar det såklart mer pengar. Men i alla fall, 64 GB och 256 är de val man har. Stort hopp däremellan, men man har i alla fall en valmöjlighet. På Samsungen då, 64 GB. Men den kan även, man kan sätta in ett minneskort i den för att få större lagringskapacitet. Vilket man inte kan på iPhone då. Vilket är lite synd, men så är det. Och man kan precis på likvärdande högsta kapacitet. Dock blir det dyrare på iPhone igen. Det kostar ganska mycket mer att ha den större modellen då, med lagringen. Om man kollar lite på batteri då. iPhone 8 har ett 1800 mAh batteri. Medan Samsung Galaxy S8 har 3000. Dock så tror jag de här kommer vara väldigt likvärdiga. Om ni jämför tiderna här så ser det att det skiftar lite. iPhone är bättre på vissa saker. Galaxy S8 räcker den till annat. De kommer räcka säkert ungefär en dags användning. Inte mer än så. Tyvärr så satsar inte tillverkarna. De gör hellre mobilerna tunna och mindre batteri än att göra den lite tjockare så att den räcker längre. Så ungefär en dags användning kommer båda räcka till. Och de är likvärdiga här. Och om vi kommer då till sista priset på båda. iPhone 8 kommer som sagt ut den 22 september. Den är alltså inte ut än, men det kommer kosta 7995. Samsung Galaxy S8 kommer tidigare i år och den har såklart gått ner i pris. Samsung-mobilerna går oftast mycket ner mer i pris efter det första release-priset liksom. Och när Samsung först kom ut så låg också den på samma pris som iPhonen, men när den har droppat. Så nu skiljer det mer än 1500 spänn mellan dem. Så tänk på det när ni köper att det är väldigt likvärdiga mobiler om man kollar rent kameramässigt och så vidare. iPhonen har inte lika bra skärm. Men när man tar och kollar på lite annat så här så är de ändå jämförbara. Och har iPhone då liksom, kan de kräva ett högre pris än Samsung? Jag tycker inte det. Så om ni vill ha liksom den mest prisvärda telefonen så är det min åsikt. Tänk att det här är liksom min egen åsikt, inte någon så här generell, alla olika uppfattningar. Men enligt min åsikt så får man mycket mer för pengarna när man köper en Samsung än när man köper en iPhone. Men tänk på här, det skiljer 1500 spänn. Och om ni kollar på designen nu, det stuket går mot är att fler och fler tillverkare jobbar med de här minimalistiska kanterna. Om man kollar på iPhone 8 så har ju den fortfarande kvar de väldigt stora ramarna både på toppen och botten där. Vilket börjar kännas lite utdaterat nu. iPhone X kommer ju komma med en sån här edge-to-edge-display. Men iPhone 8, jag tycker att de kunde fixa det där också. Tyvärr gjorde de inte det. Och även så höjde de priset 500 kronor till. Gentemot iPhone 7. Så liksom, tänk efter själva liksom vad den vill ha. Vill du verkligen ha iOS så visst. Då kan du ta iPhone 8. Men om liksom det inte spelar någon roll. Så tycker jag faktiskt att Samsungen är mycket mer pris för det här. Glöm inte att tumma upp. Kommentera jättegärna vad ni tycker. Vilken är er favoritmobil? Eller vilken skulle ni välja av den här? Och prenumerera jättegärna såklart om ni inte har gjort det. Så tackar jag för mig idag. Så hörs vi igen imorgon. Hej då!